välkommen till vår live-studio på Småbolagsdagen, en av Sveriges största aktieevent. Gäst i studion är Karin Nilsson, vd för Accosens, nu sa jag fel i alla fall. Accosens, just det. Och du har jag med Eko, kom tillbaka. Jag heter Anders Elmyr, kommer från Carl Square. Välkomna. Jag tänkte ställa lite frågor till dig om bolaget och så. För ni har ju varit igång ett tag och nu känns det som att det händer väldigt mycket i bolaget, framförallt på kundsidan. Kan du berätta lite grann vad som... Ja, vi har lanserat ett nytt strategi som bygger på fokus. Hittills har vi haft ganska mycket hjälpa alla mentalitet. Alla som ringer hör av sig med en vätska som de vill analysera har vi med goda skäl trott att vi ska klara av. Men nu har vi valt att fokusera på 5 vätskor inom papper- och massaindustrin, och det är de som skygglapparna är på totalt. Visst, vi svarar artigt på tilltal från andra branscher, men då är det bara ett projekt som har stor finansiering av kunden. För vi säljer ingenting mot garanti om inte det är just de här 5 vätskorna inom papper och massa. Och det är svartlut, grönlut, pappersmassa, avvattningsvatten och bestrykningssmet. Det är allt vi gör. Och det ni gör, det är en egen teknik för att mäta eller så att säga analysera vätskor alltså i rörelse. Ja. Den använder den här. Precis. Det är ett rör. Ja. Och sen på sidan. Det är bara de här 2 som vi gör. Det är en högtalare och en mikrofon som helt enkelt, det är ett nytt sätt att extrahera information från vätskan som passerar i röret. Röret är kundens, det här är bara ett uppvisningsrör. Vi limmar på de här på befintligt rör hos kunden. Och ibland kallar vi oss för ett ofrivilligt instrumentföretag, för att det är bara så att vi kan inte få ut information med en sån noggrannhet som vi behöver för att göra våra analyser. Så vi använder aktiv akustisk spektrografi för att ta ut informationen. Men det stora värdet vi tillför det är när vi lägger våra mjukvara på att analysera vätskan. I den enklaste formen då är det en analys av en densitet eller en torrhalt eller viskositet. Men när vi har lyssnat i en månad eller 2 eller ett halvår, då kan vi dra så mycket mer slutsatser än ett vanligt instrument, eftersom vi ser hur processen rör sig, vilka cykler som finns, och vi kan även identifiera med så kallad maskinlärning att nu befinner sig bruket i en processläge som inte är bra. Mm. Och då kan vi förekomma det. Vi kan säga att gör ni ingenting nu så hamnar ni i det här dåliga läget. Då kommer en varning. Ja, precis. En avvikelserapport. Men ni bygger upp en databas helt enkelt med information. Och sen är det egentligen det ni säljer. Ni säljer ju inte så här, själva instrumentet. Det är ju inte det viktiga, utan ni säljer en tjänst. Ja, i absoluta merparten av fallen behöver vi installera ett instrument. Men i ett unikt kundcase så kan det vara så att tjänsten som kunden köper innebär inte att de köper ett instrument, utan det installerar vi och vi äger det. Men de licensierar en mjukvara som ger dem ett värde i en avvikelserapport eller en trendanalys eller något annat. Så instrumentet är bara i det här fallet nödvändigt ont då för att vi ska kunna få ut information ifrån processen. Min erfarenhet är ju precis det du var inne på. När man har en sån bred applikation och man kan använda den på så himla många olika ställen som reningsverk och sånt där, så är det väldigt svårt att hitta rätt. Ja. Men nu har ni hittat rätt, tycker du? Ja, så är det. Och vi har försökt hjälpa för många med för mycket. Mm. Självkritiken är ganska total där. Vi har varit hos mejerier och vi har varit hos vattenreningsverk kommunalt och färgindustri. Och alla är jätteglada, eller hur? Men det funkar inte. Vi är bara 7 personer och vi måste fokusera, och då har vi valt ut de här 5 vätskorna och skygglapparna är på helt och hållet. Vi har en riktning vi måste gå och den kör vi på i 100 km/h nu. Men nu har ni ett antal pappersbrukbara i Sverige som är igång. Mm. När kommer det här att synas i siffrorna så att ni har en försäljning också? I mitt arbete och mitt och Pia som är säljansvarig så har det redan börjat synas. Vi får offertförfrågningar i en helt annan takt nu när vi har fokuset uppe. Än så länge har det inte synits i orderstocken. Vi har inte kunnat kommunicera ordrar i den takten som vi hade hoppats på. Men det är en seg bransch. Men vi märker det på inputsidan. Alltså intressesidan kommer in massvis med offertförfrågningar. Men det tar ett halvår eller något liknande att omsätta en offert till en affär. För det är tunga processindustrier det här. Så säljcykeln är 3 kvartal? Ja, den snabbaste affären jag har varit med om är från november till mars. Det är den snabbaste affären jag har varit med om. Och sen har man också lämnat en offert till ett bruk som, om det var bra, då har vi det här inför budgetarbetet 2020. Ja. Så det är allt ifrån 1,5 år till 1 kvartal skulle jag säga i det snabbaste fallet. Men är det inte också så att när ni säljer en sån här installation på ett pappersbruk, det är inte speciellt mycket pengar, men nej, ett pappersbruk behöver inte en installation. Hur många tar Östrands utanför Sundsvall, hur många behöver de egentligen om du skulle sätta och räkna på hur många du skulle kunna sälja till dem? Till ett bruk som har en storlek som Östrands så skulle 30 instrument lätt kunna få plats och göra nytta.
Alltså inte bara 30 som jag prånglar in, utan 30 som gör verklig nytta för kunden. Så vi har ju inte tömt den svenska branschen. Vi åker imorgon till Finland för en sodahuskonferens. Så Finland och Sverige, ur papper- och massaperspektivet, är ju stort nog för att göra ett bolag som går bra. Så är det. Och vad talar vi om för ordervärde om vi talar om 30 instrument då? Ja, det är ungefär 300 000 i grundutförandet för ett instrument. Men lägger vi på mjukvaruapplikationer så kanske ett instrument landar på närmare 500 000 då. Så någonstans, ja, 15, ja, 30 gånger 1,5, eller fel, 30 gånger 500 000 kan man säga. Men så för mig som analytiker, för mig är det viktigare med återkommande intäkter än att du får en leverans och sen är det borta och sen en ny kund. Utan det är bättre om du kunde få ett system som du hela tiden kan få in intäkter. Ja. Och det är väl det förstår jag att du har här, eller hur? Ja, det är det vi har gjort nu. För att om man har ett pH-mätare och analyserar pH, ja, men då har du pH, ingenting annat. Men när vi installerar en torrhaltsmätare eller någonting, och sen när vi analyserar ljudmängden som vi har samlat in, det är då vi kan lägga på en licensavgift per månad eller kvartal på avvikelserapport eller trendanalys. Vi lägger på mjukvarulösningar som ger kunden värde med löpande intäkter, alltså en månadsavgift eller en kvartalsavgift. Så det är helt rätt. Det är så vi håller på och bryter ny mark vad det gäller affärsmodeller för instrumentföretag kan man säga. Stort tack. Lycka till väldigt mycket. Det är otroligt intressant. Tackar.